center och inte heller jury. Alltså där, jag får inte sitta vid replay. Där kan jag sitta. Räkna poäng kan jag, men inte här och inte där. Okej, okay, okay. Det är bra att veta. Yes. Jajamän. Tack så mycket. Thank you.
Inte. Vad vill du bli nästa? Jag vill du, jag vet inte, rik. Rik? Jag också. Det här också. Allt möjligt. Allt föreningar och hela. Alla, om jag blir miljonär, jag köper sushi, jag köper Sveriges teknologi, jag köper SDF. Det skulle vara kul, jag tror inte det. Inte om du skulle själv äga den. Den ska ni inte ha. Istället för 118, 160, 100, okej. Det är det. Jag behöver dig på etta, eftersom det är samma klubb. Ja, samma klubb. Min klubb. Så det behöver dig på etta. Alla duktiga behöver dig. Och då Fanny ska mitten för hon är ingen som tropp. Var redo nu, det är snart slut för en poäng till och det är slut. Inte flex, inte flex. Ja, det är 20 poäng. Ja. Sätta poängen så. Om hon inte går. Walla, om det är vi fan. Den här matchen kommer att gå helt. Bara för en poäng. Ja, bara för att jag sa en poäng. Bara för att du sa det. Ja. Du vet, man säger så här. Öga. Man ögar. Körskärning.